Hej och välkomna till säsongens första avsnitt av Intimt med Björken. Jag hoppas att du har haft en grym sommar, det i alla fall jag har haft. Och jag hoppas ju också såklart att ni har längtat lite efter mig. Jag har längtat sjukt mycket efter er, så det ska bli väldigt roligt att komma igång nu med den första gästen som ingen mindre än Tan by Klara. Hon kommer alldeles strax sitta bredvid mig här i bilen och då ska jag ju bland annat fråga henne om varför New Kid är inne och kommenterar på hennes Instagram titt som tätt. Är det någonting på gång? Ja, jag vet inte. Jag vill också passa på att berätta att jag har startat en vlogg. Vill ni kika på den så hittar ni den under spellistan Björkens vlogg helt enkelt. In och kika på den, där får ni bland annat se vårt sommarhus, vårt nya landställe som vi köpte på Gotland utan att faktiskt se landstället live först. Ni får också gärna följa mig på Instagram, där dyker alltid upp lite bonusmaterial från inspelningarna här, från vloggen, och så får ni hänga med i mitt privatliv om ni nu är sugna på det. Just det, veckans avsnitt är också ett samarbete med inga mindre än Swappy! Har ni koll på de här? Riktigt grymt företag som tar in gamla iPhone-telefoner och renoverar upp dem. Ja, så att de blir helt nya helt enkelt. Jag menar, hade jag inte vetat att den här telefonen är begagnad så hade jag helt klart trott att den är helt ny. Det här blir både billigare för dig än att gå och köpa en ny telefon. Det är ju miljövänligt. De har 1-3 dagars leveranstid, 14 dagars ångerrätt och en 12 månaders garanti. Så det här, det är liksom som en helt ny telefon i praktiken. Så jäkla smart. Och alla ni som har barn, ni vet ju hur mycket telefoner det kan gå åt bland kidsen helt enkelt. Och då kan det här vara ett billigt bra alternativ. Just det, koden Björken ger dig 100 spänn i rabatt då på första köpet, på ett redan billigt köp. Så det här blir ju kanon för dig. Missa inte Swappy. Och missa nu inte heller Tan by Klara, för nu åker jag och hämtar henne. Ja, då var vi här igen. Jag säger på en gång. Ja, vad säger du på en gång? Tror du inte att jag har fixat mig för dig, Martin. För det tåget har redan gått. Hörru, du på med den där myggan? Ja, inget vart vill du ha mig? Nej, men vart jag vill ha dig? Vill du ha mig där eller här? Men gud. Alltså, jag måste lugna mig i det här avsnittet. Är det så? Nej, men alltså, du jag var kan ju säga så kåt sist. Alltså, jag var så kåt och jag var så kåt. titta, det tar en sekund innan hon börjar tafsa på mig. Ni såg som förra avsnittet. Vad är grejen med det, Martin? Hon bara sitter och tar på mig. Men varför går inte bollen ända upp? Nej. Säger man boll? Hissen skulle jag säga. Ah, ja. Men visst, en boll går ju också upp ibland. Du är den eviga singeln. Alltså, varför är jag det, Martin? Jag vet inte. Nej, vad är det för fel på mig? Nej, men du är too much bara. Fy fan, vad hänt? Nej, det är så här. Du är ju helt grym. Men någonting har ju någonting hänt. För har du varit ihop med någon sedan ett år tillbaka? Nej. Ens lite? Ja, men dejtat, ja. Okej. Okay. Ja. Och då har jag förstått att din jävla... Jag ska faktiskt på en dejt idag. Ska du det? Ja. Wow. Mm. Är det blind date, eller? Nej, det är väldigt, väldigt bokat faktiskt. Jaha. Men, vem tog initiativet till den dejten? Han skulle jag säga, och jag sa ja. Okej, okay. Det är ändå bra förutsättning. Och jag sa nej! Han tvingar mig. Han tvingar mig, den jäveln. Ska du förklara vad Brad och Cooper är? Alltså, Brad är den här, du vet, man har passionerat sex med någon. Ja. Det är väldigt destruktivt. Ja. Det är väldigt osunt egentligen, men man har så bra kemi så att sexet är så sexigt. Just det, men relationen i övrigt är fucking det bad. Det som vi hade ungefär. Ja. Men sen har vi Cooper som är den här bra killen, trygga partnern, stabil, du kan lita på honom, du får barn med honom. Jag vill bara säga det, Cooper är det enda som du kommer att överleva med. Ja, jag vet. Det måste vi bara Brad och jag dödar varandra. Det går inte. Alla Brads, hej då på dig då. Alltså, försvinn bara. Ja. Men Cooper, alltså jag dejtade en annan jättebra för ett tag sedan. Uh-huh. Han var så bra. Okej, okay, men... Du tröttnar? Men det är för att nu måste du värdera om. Ja. Det är det här, en omvärdering i hjärnan. Ja, jag vet inte om jag pallar det. Ja, men det i alltså, vuxen ålder. Ligget och allt det där, det är jätteviktigt. Men det kan bli bra oavsett att ha den där passionen. För den här passionen, den bygger ju på att du inte vet om du har killen exakt eller inte. Vad fan är det om? Det är osäkerheten, det är otryggheten. Usch. Det är det du kickar på. Usch. Du hämtar hem honom hela tiden. Du är osäker, så hämtar hem honom. Hämtar hem honom. Det är det du bygger på. Det är det du bygger på. Du, det är en sorts kontroll. Ja, jag kontroll vet av, vill han fortfarande ha mig? Jag vet.
Så. Har du varit en sån? Ja, alltså jag har levt i såna. Jag ska inte säga att jag har varit en sån, men jag har ju levt i såna relationer. Det är så indirekt har jag ju varit en sån. Ja. Man vet inte vad man har varandra. Nej. För att relationen är otrygg. Exakt. Och osund. Exakt. Exakt. Man knullar som fan. Ja, men det är bra. Ja, det är bra, men till vilket pris? Nej, till vilket fucking pris? Det är noll pris, va? Är jag ihop med en Brad? Nej. Nej. Är jag ihop med en Cooper? Ja. Har jag haft det så här bra någonsin? Nej. Men gud vad du hyllar Sara nu. Det vi hade var ju också bra. Ja. Men okej, jo, men det var sagt. Väldigt kort. Det var väldigt, väldigt kort. Alla som vet hur lång en sprayt här är, så lång var vår relation. Mm. Vad var det sista du gjorde innan du kom för att träffa mig då? Oj, det sista jag gjorde... Du tänkte typ att jag skulle säga att jag gick på toa eller att jag skrev. Jag vet inte vad jag tänkte alltså, vad du ska säga. Jag önskar att jag bara kunde säga typ så här, jag hade lite sex bara. Typ. Det är det man önskar. Ja, men det önskar du hela tiden. Nej, jag ska vara helt ärlig. Jag satt i min soffa och drack mitt vatten framför Nyhetsmorgon. Ja. Alltså jag funderar ändå på om inte jag ska ta fram det där glaset. Ja. När du satt här i bilen sist så sa du att du var en jävel på matte. Kommer du ihåg det? Åh nej, vad ska du nu göra? Nej, men du kommer ihåg det. Jag bara var en jävel på matte framförallt. Ska vi bara ta en liten check på samma det igen då? Det tror jag inte. På samma tar vi en check nu. 7 gånger 7. 64. Nej, 49. En mormor flera. Åh nej. Den fick du också. En mormor, flera. Mormoders. Det är, det är väldigt tråkigt att jag ändå suttit här och lärt dig. Märker du att lite, det har betytt någonting? Det har liksom inte fastnat någonting. Nej. För du är liksom noll för mig. Du kommer ihåg den här jävla glasskivan. Men inte alltså, vad vi pratade om. Jag kommer ihåg också vad du luktar. Ja, vad luktar det? Inte gott. Så gott. Ja, gjorde jag det? Ja. Oh, vad man, Martin. Mm. Ja. Mysigt. Sara har. Nej, vi får ju avbryta här snart. Klipp. Om jag säger new kid. Alltså gud, vad är grejen om det? Vad säger du då? Ja, då säger jag en jättebra vän. Oh, han är vän med dig? Jo men snälla, han är ihop med en av mina bästa tjejkompisar. Oh, jag får massa så här. Oj, varför är new kid in och kommenterar på Klaras Instagram? Ja, för att Instagram? Vi är vänner kanske. Ah, är det vänner eller är ni vänner? Vänner, nej. Han är en jättebra killkompis till mig. Ja, okej, okej. Skitrolig. Alrighty. Men han är för fan ihop med en tjejkompis som jag ska träffa idag. Ja, men då var det ju inget mer än så. Jag trodde jag satt in på värsta tunga. Ja, jag liksom. Vet, jag fattar. Nej, ingen, så att jag skulle ingen... bara säga, det. Men du har ju mycket vänner. Du har ju, du umgås ju bland annat med Kinsa och Janni. Ja. Ja, de har ju så här 1,8 miljoner följare har väl Kinsa. Aha. Janni har vadå 1,3? Ja, det har säkert. Tror jag. Tror att jag vet faktiskt inte exakt, men det är någonstans där. Min fråga är, alltså skulle du kunna tänka dig att umgås med folk som typ bara har 800k på Insta? Nej. Nej, det hade jag faktiskt inte. Vi skulle inte ha något så mycket gemensamt. Nej, alltså grejen är, vet du faktiskt en fråga som jag är väldigt, väldigt trött på? Ja, berätta. Det är att folk, alltså förlåt mig, nu kanske jag låter jätteirriterad. Ja, men, men du är ju det, så att jag menar. Men jag tycker det är så fint fucking, att vi tar ner det lite. Nej, men lyssna nu. Folk är så fucking bittra över att så här... jag är extremt bra vän med båda de här två. Kinsa, jag hänger med Kinsa fan varje dag och varit vän med henne i över 6 år. Mm. Och vi är jättenära vänner oavsett om hon har 3 miljoner följare eller 2 följare. Yeah. Så att vi har varit lika bra vänner. Vi är jättebra vänner. Och det är likadant med andra som jag hänger med som har följare. Det är inte så konstigt att man umgås med folk som har följare, för man umgås i en bransch och möts där. Just och sen klickar man med vissa och klickar man inte med vissa. Så är det bara oavsett följare eller inte. Mm. Men jag ska säga att mina närmaste vänner, förutom Kinsa och Janni och sådär, har ju inte ens Instagram typ. Nej, vad är det för jävla losers? Ja, vi behöver inte ens nämna dem. Nej men fattar du, så att jag har så mycket nära vänner som inte ens håller på med det här. Jag tycker ju bara det. Så in your fucking face. Ja, men jag undrar, vad är det de stör sig på? Nej, men, då, jag tror att de, är de, nej, men de tror på, att du hänger med dem för att, bara att de har, för att de bara har mycket följare. För att jag ska få följa av dem. Och man bara säger, alltså förlåt mig. Ja. Alltså jag har inte pallat i så här 7 år. Nej. Nej, men eller, det är så här. Eller? Jag håller fortfarande på att bygga upp kanalen. Häng in där, Klara! Häng in där! Nej, så det finns inget av det. Nej. Alltså så här, jag hade inte pallat det. Nej, det slog mig att du hänger faktiskt med Alice och hon har ju bara 400 000 följare. Ja, exakt. Det är ju liksom... Snälla, alltså, då förstår ni väl att jag är genuin. Ja, hon är så jävla genuin. Men du, Alice. Ja. Jag har ju skrivit till henne några gånger. Ja. För det är många som vill att hon ska ringa. Det var helt min tanke. Men jag har ingen mobil med mig, kommer jag på nu.
Hur fan kan du ta din mobil? Hur fan kan jag inte ha mobilen med mig? Jag har en mobil här. Du fucking driver. Swappy. Swappy. Den har tyvärr inget. Jag har inget. Ska jag få den sen? Nej, tyvärr inte. Vet du vad? Jag tycker vi tar hit Alice. Nej. Men nu är det att du ska utnyttja mig för att komma åt andra. Ja, ja, jo, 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 jo. Du kommer inte här igen. Det här var ju liksom min grundplan från första början. Klara, vem är hon? Jag vill bara ha Kings och Alice. Nej, men vet du vad? Jag får prata med Alice. Ja, jag tycker faktiskt det. Nej, men det och Kings och Jenny. Ja. Då är jag klar, sen är jag klar med dig. Ja. När du tittar i spegeln, bortsett från ditt eget ansikte, vad tittar du mest på? Jag kollar mycket på hår. Mm-hmm. Jag älskar hår, så kolla inte på mitt hår idag för jag har verkligen bassat upp en liten knut här. Så du tittar på ditt eget hår, men det är ju det är inte ansiktet. Men jag skulle nog kolla typ mage, alltså typ det övre partiet. Mm, okej. Okay. Resten ser man inte så mycket av. Nej, hur menar du då? Ja, men liksom, snälla. Vadå, har du en väldigt liten spegel eller? Överkroppen är så, benen är så. Jättejobbigt. Nej, men det är nog där mitt fokus ligger. Ja, okej. Okay. Ditt då? Nej, men vet du vad? Jag har ingen helspegel hemma. Vi pratade om det senast igår. Det är sant. Ja, alltså det finns ingen spegel som liksom täcker in allt. Som där hela kuken på plats. Exakt. Bara liksom. Och vi har letat. Vi har letat. Finns inte. När jag börjar träffa någon, då hänger jag som att vi är ihop. Ja, direkt. Jag gillar. Du är den där lilla plåstret. Nej. Inte som att vi ska hänga varje dag. Men när vi hänger, då vill jag liksom låtsas att vi är lite ihop. Och sen kan vi göra slut imorgon. Aha. Men jag vill hänga som att vi typ är ihop och talet på varandra när vi lagar mat. Och typ så här. Tror inte du att det kan bli lite för intensivt så tidigt? Tvärtom, alla blir så kära. Ja, exakt. Och du var singel eller var du ihop med någon? Hur var det? Nej, men bara så att jag checkar av den igen. Hur var det? Jag blir lätt uttråkad och jag blir så avtänd. Och det kan vara små grejer. Mm-hmm. Om någon är för gullig. Mm-hmm. Jaha, okej. Okay. Ja, här kommer ju Brad-symptom. Exakt. Ja, för gullig, då blir jag så här, men vad? Och vad är gulligt till exempel? Är det att vara omtänksam? Ja, men typ kommer du knacka på och ha min favoritmat med sig till exempel. Då är jag så här, men snälla. Wow. Men hade han inte haft det så hade jag ju blivit irriterad också. Ja, men det är hela din inställning är ju helt exakt. Fel. Eller typ bara så här, men vänta lite nu, tog du just en bild på dig själv i spegeln? Ja, nej. Och det är så motsägelsefullt för att jag tar ju det. Du gör ju det hela tiden. Jag är vidrig. Ja, ja. Jag kan absolut tänka så här, fan jag är nog inte så lätt att leva med för att jag vill ha det på mitt sätt. Nej, men det hör vi allihop att du inte är lätt att leva med. Ja. Nej, det är omöjligt att leva med det låter omöjligt, det så. Ja, om du är så här, hej han tog en bild i spegeln och du vill lämna. Nej, men eller typ så här, när vi väl har haft sex och allting, då ska han ställa sig och bädda sängen. Man bara, varför bäddar du som att så här, den är lite konstig. Den är ju konstig. Det här är ju ingen killgrej. Det här var ju någon kille och han nu som ser det här, han vet ju vem du pratar om. Det var ju för fan jag som bäddade sängen. Men du vet ju, du hör ju själv. Han kommer hem med min favoritmat, då blir jag lack. Och gör han inte det, då blir jag också lack. Gud, jag har sådana problem. Hur fan ska man kunna leva alltså, Martin, upp till det? Av det här avsnittet har jag insett både det ena och det fucking andra. Jag älskar att vara mina vänner. Ja. Så varför tycker jag inte det är lika nice att vara med mina killar? Nej, men Kinsas kille till exempel. Älskar. Älskar han att du hänger så mycket med Kinsa? Nej, men alltså vi tre är ju en trio. Ja, men allvarligt. Nej, men han allvarligt är ju lite less på att du är där hela tiden. Nej, men alltså nej. Du vet, så fort jag inte har varit där på en dag, då är jag så här, vad kul att du är tillbaka. Nej, alltså på riktigt. Åh, de kanske är uttråkade. Så kommer du och livar upp. Kinsa har en dålig relation. Hej, jag breakar den här storyn här. Nu vid bilen. Det här är inte klokt. Nej, jag kan faktiskt vara helt ärlig. Det här tycker jag säga till alla. Ja. Det är den enda relationen med mina vänner som jag är avundsjuk på. Är det så? Ja. Du skulle också vara avundsjuk på min och Saras relation. Är det så? Ja, den är jättefin. Är det så? Ja, jag tycker jag i alla fall. Sara tycker helt annat. Sara bara, jag har faktiskt försökt göra slut ett tag. Vad kan du säga på en familjemiddag som du kan också säga när du har sex? Nej, men snälla. Gud vad gött det här var. Mera sås. Jag orkar inte mer. Gud vad mätt jag är. Men det där kan vi också prata om. Det här med orka inte mer. Ja. Jag är inte en sån som vill ha sex i en timme. Nej, vem men vill det? Vill du det? Verkligen inte. Men verkligen inte. Och ju äldre jag blir, ju kortare. Alltså blir inte. Alltså, det, alltså, det, berätta. Man orkar mindre. Man orkar mindre. Men vad är optimalt för dig att ha sex med? Ja, min tjej. Ja, nej. är du förvånad eller? Men vad kostar en Chanel-väska? Din senaste Chanel-väska. Men den är billigare för att det är tyg. Jo, men vad kostar den, Klara? Den kostade 55 000. Wow.
Det är ju väldigt mycket pengar. Det är väldigt mycket pengar. Och det är inte bara en du har. Nej. Nej. Det är väldigt mycket pengar. Ja. 100%. Alltså jag är så medveten om det. Ja. Så nu räcker det. Hur lycklig blir du av väskan? Nej, då? Och det är det som är fucking grejen. Jag pratade med mamma om det. Hon bara, men det är bara materiella saker. Jag var så här, ja, och jag insåg verkligen det igår igen. Mm-hmm. Att så här, det var jättekul för stunden. Nu är jag jättenöjd med min väska. Ja, kickade du när... trots allt, det blir en kick. Ja. Men det är trots allt bara en fucking jävla väska. Och det kan jag verkligen säga. Det behöver inte vara dyra saker. Men Nej. Jag köpte en billigare väska. Ja. I somras. Oj, vad tragiskt. Mm, tragiskt. Nej, men det här är faktiskt... Nej, men vad kostar den då? 45? Nej. Nej. Den Jaha. Är ju väldigt, väldigt stor. Alltså, men, kolla på den. Ja, jag för mig du sa det sist också. Jag menar, har den växt? Växt vet jag inte. Men Nej. Den är ju väldigt, väldigt lång. Är den verkligen så lång? Jo, men det är den. Den ja. Är five head. Ja, ja okej. Okay. Men alltså så här, den Lider som har stor det? Panna är smart. Ja. Hur var det nu då? 7x7? 64! Nej, men det är något som folk alltid hoppar på mitt utseende. Ja, men det kan... Det är så ful, de som står på andra, mamma. Men vem? Ja, hallå. Jag ser ju ut så här dock. Ja, ja, nej. Men du, det är sånt kan jag garva till. Klara, du är jättesöt. Ja, tack. Och fin. Ja, trots en alltså, jättepanna. Så det, man tror ju inte att man kan vara söt med så stor panna, men du är det. Förutom att duscha. Ja. Nämn tre saker som du gör naken. Men gud, jag gör allt naket. Jag mm-hmm. sover naken, jag lagar mat naken. Jag har fan även gått ut i mitt trapphus och slängt soporna naken. Men det är för att... Vadå, har du en sån här gammal lucka i väggen som på varje våning? Jag är alltid naken. Alltså fråga mina vänner, allt. Alltså du vet så här, jag sover ju alltid naken. Jag gillar inte att ha något på mig. Nej. Nej. Det ska vara den här lilla sexiga tjejen. Tror fan att Alex vill hänga med dig då. Alex bara, Kinta, när kommer, när kommer Klara nästa gång? Vilket är det sjukaste stället som du har sex på? Alltså flygplan, det är standard. Är det standard i influencervärlden? Är det standard? Har du haft sex på ett flygplan? Ja, två faktiskt. Du driver? Nej. Privatplan? Nej, men vänta, jag ska berätta. Nej, det är just det inte är. Först började jag, du vet så här, när man hade den här killen som man bara, ska vi testa lite? Ja, så går vi dit. Ni var ihop. Ja. Ja, då sitter vi bara på vanlig liksom toa där. Mm. Ja. Förstår du? Ja, jag tror du skulle säga ekonomi, men du åker väl inte ekonomi, tänker jag. Nej, jo det gör jag. I alla fall så var det här då ekonomi, vi går dit, ni vet, toorna är liksom en halv gång en halv meter. Mm. Där går vi in och har sex. Och då var jag liksom så här, du vet, precis vad är det för typ, innan. Vad är det för typ av sex? Ni måste ju vara dynkåta båda två när ni kliver in. Ja, fast så att det bara är... Nej, det var nästan mer bara, nu får vi det här överstakat. Okay. Sen hade vi, det där var en grej. Var det bra? Nej, det var kom absolut du? Inte bra. Nej, det gjorde jag inte. Gjorde han det? Nej, för jag bara, vi måste ut. Ja, folk kommer undra. Ja. Så vi avslutade. Sen då var det faktiskt när jag åkte business en gång. Mm, mm. Och då kunde man stänga, så vi fick som en egen... Toaletten eller vadå? Nej, alltså eget avdel... rum. Jaha. För vi hade som riktiga sängar. Typ. De var så här breda. Så då kunde vi slå ihop dem och få som en liten dubbelsäng. Så där hade vi också sex. Och det var bra. Mm. Då kom du. Då kom jag. Vilken höjd om var ni på? Om vi säger så. Högt upp. Var det högt upp? Om vi säger så. Ja, så. Och nej, jag hade glömt det. Oh my fucking god, nej! Give it to me. Nej men gud, jag luktar svett. Gör du det? Nej, jag stinker. Jag dock inget. Gör du det? Nej, men ska du, nej men jag kan inte gå in där under och då visar ju du löken. Det då går. Kanske vi bara ska lukta så. Jag får lukta där. Nej, det luktar inget svett. Det luktar inget jag svett. Gör det på riktigt. Nej, du gör inte det. Nästa, ska vi bara stänga av här? Men vänta, vi ska väl säga så här. Glöm fan inte att prenumerera. Det ska man säga. Glöm fan inte att... Kommentera. Nej, dela. Dela. Glöm inte att kommentera. Glöm inte att gilla så ses vi där. Så ses vi och där. Och följ mig också. Jag klarar det självklart. Det här måste jag klippa in i början. För där kan man inte säga slut och då har ju redan folk hoppat vidare. Ja, just det. Jag lägger in det här i början. Sen hoppar vi tillbaka. Hej! Hej!